Psykedelia är för män som gillar teknik, säger Erik Skylt i Myter och Mysterier. Det är en podcast som heter Myter och Mysterier. De har gjort tidigare grejer. Det är Erik Skylt. Han är ju professionell radiokille men andligt intresserad och håller på med sådant. Och sen är den andra killen Per Johansson som är någon lite osäker men humanekolog och har doktorerat i kanske det då. Och är väldigt påläst. De är ett bra, tycker jag, radarpar i ordets mest positiva bemärkelse, och de har gjort olika, ska man säga, episoder av djupdykningar i olika grejer, Människan och maskinen och, eller vad det hette, och jag kommer inte ihåg vad de hette, men det är, tror jag, ett decennium nu som de har hållit på med olika grejer, och nu ger de regelbundet ut podcastavsnitt på Spotify och Apple podcast och sådant, där de pratar om andlighet i en bred bemärkelse, men olika ämnen som har med, skulle jag säga, olika typer av andlighet att göra. Och jag skulle väl först och främst vilja säga att jag tycker de gör ett väldigt bra jobb. Det är kul att lyssna på. Jag har lyssnat på dem till och från under de här 10 åren. Det är få som gör den typen av produktioner och pratar om den typen av saker. Extremt få, skulle jag säga, i Sverige. Så ja, nej, men det är väldigt kul att de gör det, och jag gillar det och uppskattat det. Så på ett sätt är det lite tråkigt, kan man säga, att det enda gången, eller första gången jag pratar om det så här i, men det är inte riktigt negativt, utan det är mer kanske som ett tillägg, tänker jag själv i alla fall, på ett positivt sätt i alla fall, mer som ett tillägg på deras avsnitt om psykedelia, eller psykedelika kan man säga också. Det verkar vara lite olika sätt folk skriver på det där. Jag gillar att säga psykedelia mer än psykedelika, så det blir det ordet jag använder. De har ägnat i alla fall ett avsnitt till det. Jag tror det var nästan 2 år sedan nu som de spelade in det, kanske. I alla fall från 2020 som det står i Spotify. Där de pratar om det ämnet. Och jag har tänkt att titta på det de säger och reflektera lite grann kring det. Och se, för jag delar inte riktigt deras åsikt om det. Som jag förstår så har de fått rätt mycket kritik för det avsnittet, för de nämner det i ett senare avsnitt, och det finns några trådar där folk diskuterar deras podden, man ska säga. Jag har inte läst eller tagit del av det, så det är möjligt att jag kommer säga grejer som redan är sagda, och det här kanske är utspelat och med, vad vet jag. Men i alla fall, om jag kommer ihåg så länkar jag till avsnittet i beskrivningen, som man säger. Annars så är det bara att söka på Myter och Mysterier, så finns det där, det heter psykedelia, tror jag, avsnittet. Men det jag inledde med där var första grejen jag har skrivit ner för mig själv här, om att män som gillar teknik, då är det Erik Skylt då, som att, en till grej om dem är att som gör dem bra också är en, och om man kan koppla det till daoismen eller taoismen, som Per åtminstone verkar vara intresserad av, att de är lite grann som yin och yang. Att med, vad heter det, Erik Skylt då, lite mer yin-personen, feminina, som där jag tog därifrån, män som gillar teknik, är från en berättelse han själv drog i inledningen av programmet Psykedelia, där han säger att han som ett trick eller sätt att kunna ha socialt småprat på fester på ett bekvämt sätt, ofta pratar om andliga grejer som astrologi och stjärntecken och sådant. Och vad han tenderar finna där är att många fler kvinnor än män är intresserade av det, men då och då så dyker upp en man när de pratar om andlighet och säger om han har testat svamp eller psykedelia och sånt där, och det verkar vara männens då hemvist mer. Och då sa han också ofta män som gillar teknik och tydligen som intresserar mer för psykedelia. Och så kan det ju vara.
Medan då Per Johansson är mer den här young-personen då, som är lite, inte har raffin, utan mer den här maskulina, eller vad ska man säga, representerar och kanaliserar de mer maskulina principerna i deras produktion. Så det blir en bra, ska man säga, där Erik Skylt är lite mer utforskande kanske och Per Jonsson är lite mer berättar hur det är. Ja, nog om dem och programmet, som sagt, så gillar jag det. Men jag höll inte riktigt med dem om den här deras syn på psykedelia. Erik säger då som sagt att det är män som gillar teknik, verkar det vara, som man märker redan tidigt att han inte är så positivt inställd till det här. Män och män som tar psykedelerna verkar som. Och han nämner i början att han reagerar så starkt på kaffe, och hur skulle det då bli på psykedel, undrar han. Hur ska det gå om han har den här starka reaktionen redan på kaffe? Och så kan det ju vara, att vi är känsliga generellt för kanske mediciner, kaffe, olika saker, och då skulle det kunna vara även psykedelia. Men likt hur han, ska man säga, ett motargument, eller jag kanske också ska säga, för att kontextualisera hela det här avsnittet, så är det ju att jag tänker rätt mycket som John Stuart Mill sagt. Att jag tror citatet är ungefär att in most intellectual debates both sides tend to be right or true in what they affirm and wrong in what they deny. Det vill säga, det finns en sanning med allting. Det finns en sanning med, såklart, det här att män som gillar teknik och psykedelia. Det är någon lampa som blinkar i min studio som jag släcker nu. Det blev för mycket blinkande. Alltså det finns ju någon sanning i det, såklart, som han är inne på. En annan favoritfilosof när jag var yngre, Ken Wilber, brukar säga att ingen har 100% fel. Ingen är så smart, om man ska säga, att ha 100% fel. Det finns en sanning i allting. Så allting de säger i princip, skulle jag säga, finns det sanning i. Men eftersom, eller min bild är att det är hela tiden lutar åt det blir ensidigt, även min övergripande bild av deras bild av psykedelia, det blir ensidigt negativt. Det är nästan bara argument mot det. Jag vet inte om jag hittar något positivt som de sa om det, och det stämmer inte överens med hur det faktiskt ser ut eller vad människor som testar det eller använder sig av det säger. Så det ligger, skulle jag säga, en bit ifrån vad normen säger och vad, jag skulle säga, delvis objektivt hur det faktiskt är. Men alla har rätt till sin åsikt, såklart, och man kan tycka som man vill, och de har rätt till sin åsikt, såklart. I alla fall, så kaffe. Pratar om att han reagerar så starkt på det, och Erik Skylt då, och att då skulle det vara läskigt att prova psykedelia. Och så kan det ju vara. Han nämner också rädsla senare, minns jag nu, ett senare avsnitt, att det, när han själv psykologiserar, som jag tror Per Johansson inte brukar säga att han inte gillar när man gör, men Erik psykologiserar då och reflekterar kring varför han varit så negativt inställd till det, är för att han är så rädd för det också. Och då är det ju också lättare att ha en negativ bild av det. Per Johansson å sin sida säger att han inte är rädd för någonting någonsin. Så annat än kanske att ha fel om jag skulle psykologisera. Så ja, strunt samma. Erik har svårt med kaffet, om man dricker för mycket, och då tänker han att psykedelia, att ta det, skulle inte funka då. Och så kan det vara. Jag tänker överhuvudtaget, om man inte känner för någonting, så ska man ju inte hålla på med det. Om det är psykedelia eller om det är kaffe eller om det är idrott eller någonting annat. Min egen bild i alla fall, att
det är bra att känna en väldigt stark dragning till, tror jag, psykedelia om du ska ge det på det, eftersom det är, som vi kommer till, förenat med risker, och det är en speciell, väldigt speciell extrem sak. För att inte, ja. Så det låter klokt, men det går att dosera psykedelia såklart, likt hur han säger att han sen doserar kaffet, han dricker mindre, han dricker, tar det tidigare på dagen och sådär. Så går det såklart att göra med psykedelia också, man kan ta små doser av det, precis som med allt annat. Om man vill vara på den mer säkra sidan, om man ska säga. Ja, får se hur lång tid det kommer ta, jag har inte kommit så långt, men Per nämner mycket riktigt rätt tidigt, för han är ju den, både är pålästa, men Per är extremt påläst kring olika saker, och han nämner att psykedelia inte är vanebildande likt många andra substanser, alkohol, en kaffe, cigaretter, andra droger, kokain, heroin, sådana saker är väldigt vanebildande och väldigt beroendeframkallande, fysiskt beroendeframkallande. Psykedelia är inte det. Tvärtom så har det visat sig att det är ganska effektivt, eventuellt långt mer effektivt, i alla fall om preliminära studier på rökavvänjning exempelvis visar att psilocybin kan vara väldigt effektivt, och många åker, för att inte säga vallfärdar, till vissa center för att just bli av med sina beroenden genom psykedelia. Så vanebildning är inte, det kan dock, tänker jag i alla fall, uppstå, sett också delvis ett psykologiskt beroende som kan bestå i att vi söker en viss typ av upplevelser om och om igen. Men grejen med psykedelia är att upplevelserna tenderar att vara väldigt obehagliga förr eller senare. Även någon som Terence McKenna, som ett så stort namn inom, kanske det största namnet inom den psykedeliska sfären, som ofta pratar om heroiska doser, att ta 5 gram svamp i mörkret eller något sånt där. Men han slutade med det, har han, i alla fall hans bror Dennis McKenna, berättat, eftersom att han fick så jobbiga och obehagliga upplevelser till slut. Så förr eller senare åker folk på så kallade snedtrippar, hur man vill tänka kring vad det är, men att vi kommer stötta på jobbiga upplevelser om vi håller på med det. Andlighet överhuvudtaget tenderar folk att åka på sådana upplevelser, men definitivt psykedelia så blir det jobbiga upplevelser förr eller senare, och de vill vi inte ha och vill inte ha mer av, så det verkar vara en inbyggda saker som hjälper oss att inte bli beroende. Men det är i alla fall en viktig grej, och överhuvudtaget om vi ska prata generella risker med psykedelia jämfört med andra droger, så går det exempelvis att söka på David Nutt Drug Harm Chart. Jag ska länka till det också i beskrivningen. Han var en britt som var på, jag kommer inte ihåg vad det kallas för där, men han har forskat och hållit på väldigt mycket med droger och tittat på skadlighet, och om man jämför alltså psykedeliska droger med alla andra, man tittar på dels variabler för hur det sabbar för individen som tar det, och variabler som hur det sabbar för människorna kring dem. Som vi vet, alkohol exempelvis sabbar ju väldigt mycket för människor omkring. Vi har alla misshandelsfall varje helg. Folk som går på krogen och dricker och börjar slåss, och vi har alla våldtäkter och olika hemska grejer som händer när folk dricker alkohol. Så det är en drog som är farlig för dem runt omkring. Sen är det väldigt skadligt för dem som dricker också. Det är toxiskt och folk får olika typer av problem när de dricker. Spelar bort pengar och blir av med pengar och sånt. Så det är en väldigt farlig drog. Och när man tittar på variabler för harm då, eller skadlighet, så hamnar den väldigt högt upp. Typ i toppen nästan. Cigaretter är också en sån drog som är väldigt skadlig för individen. Om vi tittar på psykedelia, om vi jämför med alla de andra drogerna, så hamnar det i botten av alla droger som finns i princip. Det är den minst skadliga
drogen, tror jag, enligt det chartet i alla fall, som går att få tag på. Men det är inte sagt att det inte finns olika typer av risker med det, men skadlighet vad det gäller för individen, toxicitet och olika grejer, och även för andra så är det väldigt lågt. Det finns ju alla de här berättelserna om folk som hoppar ut från hus och sånt där, och det finns ju det, och det händer. Men statistiskt så är det väldigt, väldigt mycket lägre än för övriga droger, alkohol exempelvis. Så alkohol är statistiskt väldigt mycket farligare. Så det är en aspekt på det bara. De pratar inte så mycket om det, men jag tycker det är väl värt att nämna. Möjligt att någon kritiserar David Nutt att han är för pro-droger, jag vet inte. Men det här är ju baserat på fastställda variabler för skadlighet. Så jag tänker att det är nog riktigt. Allting vi gör har ju olika typer av farlighet. Om vi, jag vet inte vad någon kritik de fick när de sa att hästridning är farligare än att ta ecstasy till exempel. Och men så kan det ju vara. Det kan vara så att statistiskt är hästridning farligare än att ta ecstasy. Så att man fått lära sig att det på ett annat sätt är en annan sak. Men det betyder inte att det är sant, utan om man tittar på variabler för skadlighet och jämför, det är så man får fram det. Måste vara bara överens om de variablerna. Så Per nämner mycket riktigt att det inte är vanebildande då. Tvärtom igen, så faktiskt Michael Pollan, finns en kille som en författare, journalist, som skrev en bok som heter How to Change Your Mind, tror jag, som finns som Netflix dokumentär också. Nej, en dokumentärserie till och med, där han går igenom olika droger och han pratar om, jag kommer inte ihåg namnet på honom, men killen som startade Anonyma Alkoholister. Han tog LSD och fick en andlig upplevelse som fick honom att komma ur, hur man nu vill tänka kring kausalitet kring det, men han tog LSD och säger själv att det var, hjälpte honom, denna andliga upplevelsen fick honom att komma ur sitt alkoholberoende. Det var en essentiell del i hans återhämtning. Idag finns andligheten kvar i AA. Man kan kalla det Gud eller någonting större bara, något sånt där, men det finns där. Men att få den andliga upplevelsen genom LSD finns inte kvar. Men vad man har sett då i psilocybinstudier och andra är att det verkar som att få den typen av upplevelse många gånger är en bra sak för att få folk ur sitt beroende. Likt hur han som grundade AA sa. Och den här andliga upplevelsen verkar vara, ju starkare andlig upplevelse du får, verkar vara korrelerat med positivt utfall. Så att bara ta drogen, psilocybin exempelvis, och inte ha någon typ av sådan upplevelse tenderar att vara mindre effektivt, så som jag har förstått studierna. Så att få den här meningsfulla, starka andliga upplevelsen är viktig då. Okej, så de säger att det inte är vanebildande. så jag, nästa kommer här. Per nämner också en agenda. Så de kommer på olika sätt in på vad en del skulle kalla för konspirationsteorier. Och det är ett för stort ämne att gå in på nu, men kort går det att säga att min egen bild i alla fall är att det finns ju många konspirationer som vi vet är sanna. Edward Snowden och NSA, National Security Agency, att de spanade, bevakade hela amerikanska befolkningen utan deras vetskap. Och sen ljög om det. Det är sant. MK Ultra som Per pratar om sen, det vet man ju också är sant. Watergate och bankgrejer, tvätta pengar i Estland och allt möjligt sånt vet vi är sant. Så det finns massvis av konspirationer som är sanna. Och det finns uppenbart hundratals till sådana konspirationer som vi inte vet om. Men de vi inte vet om är svåra att resonera kring hur det är. Vad som är agendan. Så Per i alla fall ger sig in på att det finns en agenda kring att psykedelia renässansen verkar Per och Erik negativt inställd till, som jag tolkar det. Och de menar att den här agendan är någonting som drivs på av USA.
Och med hjälp av amerikanska underrättelsetjänsten. Så här är vi inne på tafsar på konspirationsteorin, eller man ska säga. Och det är inget problem med det. Det är sånt förekommer som sagt. Men vad som är vad är väldigt svårt tycker jag. För vad många säger är ju precis tvärtom. Och menar att agendan att döda psykedelen och till och med den psykedeliska forskningen kommer från. Per menar att det är läkemedelsbolagen tillsammans med amerikanska underrättelsetjänsten som på något sätt propagerar för att få ut psykedelia i samhället av någon anledning. Han går inte in på det så mycket, men vad många andra säger är ju den konspirationen som är tvärtom, att the war on drugs kommer ju från USA själva och att det finns inga läkemedelsbolag som vill göra några studier på psykedelia. Vad jag vet så finns det ju en typ av gräsrotsrörelse, eller man ska kalla det, som heter MAPS. Multidisciplinary Association for Psychedelic Science, tror jag, något sånt står för. Med Rick Doblin, tror han heter, som är förgrundsgestalten där han återfinns i typ alla dokumentärer om psykedelia och så också i Michael Pollans dokumentär. Men han säger det här att, eller MAPS, de är som en, vad jag menar på, en typ av gräsrotsrörelse som samlar in medel för att kunna bedriva psykedelisk forskning. Och de får inga medel alls från, som jag vet, läkemedelsbolag och inte ens från staten, amerikanska staten eller någon annan stat. Och det ser ju en del människor som, jag behöver inte ens vara konspiratoriskt, det är bara att se att läkemedelsbolag är vinstdrivande företag och argumentet är att de inte tjänar några pengar på det här. Det är substanser som är inte går att patentera. Om du tar exempelvis psilocybin en gång och sen blir fri från din depression eller PTSD eller nikotinberoende eller något sånt där, så finns det ju inga pengar. Pengar finns ju inte att tjäna på hälsa i den meningen att göra folk friska med medicin som de inte kan patentera. Tvärtom så börjar man lobba för det motsatta i den situationen. Så jag vet inte vad han menar med att det är en amerikansk sammansvärjning med läkemedelsbolag och sådant som är emot det här, eller för det snarare, för den psykedeliska renässansen, eftersom det är USA och vad många menar läkemedelsbolag som dödat den och gjort att det under decennier inte gått att bedriva varken forskning eller någon rekreationellt, som man säger, privat användande. Men han nämner det i alla fall. Så, och det är möjligt att det är så. Jag vet inte, jag har inte insikt i det. Så. Men om vi går vidare då till risker, faktiska risker som Per och Erik framförallt och Per nämner, så är det en typ av andliga risker de pratar om. Och här skulle jag säga att jag är med dem i mångt och mycket. Det finns andliga och inte minst psykologiska risker. För det stora problemet med psykedelia är ju att det är så otroligt starka upplevelser för människor. Och starkt negativa kan det vara. Det kan också vara i paritet med det, starkt positiva upplevelser, men de har ju de flesta inte så mycket problem med. Men starkt negativa är inte kul. Så kallade snedtrippar då, som människor kan uppleva. Och vad Per menar är att, eller båda, jag vet inte, det är mest han som pratar om det här. Per som är den som pratar om det mest. Han menar att ett av problemen är att vi, med mina ord i alla fall, öppnar upp vårt energicentrum ungefär och gör oss mottagliga för exempelvis då entiteter eller negativa energier eller vad vi vill kalla det. Per och Erik pratar ofta om kosmologi och metafysik, och de har ju en typ av metafysik och kosmologi som överensstämmer med mycket av de gamla andliga traditionerna och
de flesta kulturer bakåt i tiden i alla fall, men i modern tid, i alla fall modernt 1900- och 2000-tal, så har ju allt vad som har att göra med sådant entiteter, demoner, änglar, allt sådant finns ju inte i den, ska man säga, materialistiska världsbilden. Allt det har sållats ut och det finns inte, det som inte är mätbart går inte, finns inte ungefär. Det är väl en enkel beskrivning av det materialistiska synsättet som är det, ska man säga, förhärskande eller den offentliga synen som man har definitivt i Sverige och västvärlden, även om man i västvärlden, många säger att de tror på någon typ av gud som då skulle inbegripas i de här saker som inte går att mäta, men i offentligheten och vad forskare säger, vår tids prästerskap, vad man ska säga, de säger att de här sakerna inte existerar för vi kan inte bevisa dem med moderna mätmetoder ungefär. Så det är ett problem, eller en risk då, att vi öppnar upp oss för de här grejerna som vetenskapen säger inte finns, men ur ett psykologiskt perspektiv, eller vetenskapen inte, säger inte finns, det är mer att människor säger att det inte finns, människor i offentligheten och andra. Så vi har psykologiska risker då, att människor upplever jobbiga grejer som kan sitta i då efteråt, så att människor kan må dåligt efter de har tagit en sån här. Och här kan vi se likheten med psykoterapi. Det tenderar också vara jobbigt för vi möter de grejerna som är jobbiga. Det är nästan enda sättet att må bättre på. Förutom ena sättet är att dämpa grejer med att hålla oss undan för att undvika det. Ta mediciner som dämpar smärta och sådant. Och det andra sättet är att möta det och adressera, man ska säga, om det är fobier, att vi exponerar oss för det eller liknande. Och psykedelia och de flesta typer av psykoterapiformer har ju någon form av vad man kallar för exponering, alltså att utsätta sig själv för det. Och vad som händer med psykedelia är att försvar som vi annars hade där, ett sätt att se på i alla fall, går bort och vi får tillgång till material i vårt sinne som vi inte hade tillgång till tidigare. Och det kan vara obehagligt då. Men vad de här studierna säger då på psykedelia och vad människor anekdotiskt har sagt i tusentals år, det är väl att det kan vara läkande effekter också. Så vi kan läka av att ta psykedelia också. Men det finns risker då, precis som allt egentligen. Jag menar, även modern psykoterapi, KBT-behandling, så är det ungefär 10% som får negativa effekter av det. Så att det är inte att de inte blir hjälpta, utan de blir sämre av att genomgå den här psykoterapin. Nu är ju psykoterapi många, många gånger, eller KBT-behandling, mycket säkrare än vad psykedelia är. Men det finns risker med det, och inte minst bara handlar om de här svåra fallen, man ska säga, som PTSD, posttraumatiskt stresssyndrom, exempelvis, är någonting som den behandlingen som rekommenderas av Socialstyrelsen är ju traumafokuserad KBT då, kognitiv beteendeterapi. Och det igen då handlar om exponeringsterapi, och då exponeras man ofta mot de trauman man har utsatts för eller varit med om. Och det kan vara fruktansvärt för många, alltså att de kan inte slutföra det och mår jättedåligt och så vidare. Sen om man arbetar sig igenom det så mår man många gånger bättre sen då. Det är därför man rekommenderar det. Men igen då, det är en liknande process som människor som tar psykedelia går igenom. Likt traumafokuserad KBT eller flesta terapiformer har ju som sagt någon form av exponering man utsätts. Så de här psykologiska riskerna finns, och här är vi i en kontext då där vi inte har en terapeut, vi har inte kanske någon bra miljö omkring oss överhuvudtaget. Och då ökar de här riskerna mångdubbelt. Så att vi hamnar i jättesvåra tillstånd då, som kanske sitter i, och så har vi inget sätt att hantera det. Så det är en av riskerna med det. Därtill, om vi ska prata om riskminimering, så
de nämner också, tror jag, i podden, men vad man brukar prata om vad gäller psykedelia och ha en bra upplevelse eller så bra det går att ha, så pratar man ofta om set and setting. Set är, syftar på mindset, alltså vårt sinnestillstånd som vi befinner oss i när vi går in i det. Om vi, jag menar, många söker upp det för att de har provat allt och är fortfarande djupt deprimerade, så då har vi ju det tillståndet som vi går in med. Men då mår vi redan så dåligt och vi kan inte göra så mycket åt det, men mer av de här fluktuerande tillstånden, som om vi kanske, någon har dumpat oss precis exempelvis, då kanske det inte är bästa tillfället att gå in i någon psykedelisk upplevelse. Så det är i alla fall mindset, det tillståndet vi är i när vi gör det. Och sen finns det setting då, själva miljön som vi befinner oss i och den, det sättet som man bedriver studier på med psykoterapeutiskt assisterad, eller säger man psykedeliskt assisterad psykoterapi, är att det finns en trevlig miljö med människor som är schyssta då. Det brukar vara psykologer, psykoterapeuter, sånt som brukar vara två stycken som sitter med under trippen då, eller processen. Och det är en så kallad sitter då i psykedeliskt språken, som sitter med då bokstavligen, som inte tar det här. Och som kan vara närvarande, hjälpsam och tröstande eller trygghetsskapande och så. Och även se till att personen inte gör någonting dumt, den som tagit psykedelia. För igen, upplevelserna kan ju bli så otroligt obehagliga att människan inte vet vad den ska göra. Och då är det värsta fallet att hoppa ut genom ett fönster. Igen, det är ovanligt, men det har hänt, så man bör ha då en sitter då, som de har i de här studierna. I alla fall, så det är en risk, och var inne på riskminimering, men tillbaka till de här andliga riskerna då, som jag sa att jag delade med dem. De andliga riskerna är här att man öppnar upp sig då för, ja, här beskriver de entiteter, och entiteter är ju, jag tror att de flesta bara pratar om det i negativa termer, att det är någonting som är dåligt. Och, men entiteter kan ju vara, tänker jag, änglar och positiva varelser också. Vi har ju en vanlig fysisk miljö. Många traditioner pratar om olika typer av världar som finns här för oss hela tiden, bara att vi vet om dem eller inte. Så den vanliga fysiska miljön, materiella miljön, vet ju alla om, det som vi kan se och ta på och mäta. Sen pratar de om en subtil värld också. Där finns de här entiteterna, där finns änglar, demoner, olika typer av energier som ki, prana, kundalini, chakran och sådant. Den typen av företeelser befinner sig i den subtila världen som vi då får tillgång till med de här, med ayahuasca eller psilocybin eller LSD, meskalin, alla de här peyote. Men vi kan också få tillgång till det, bara att vissa bara upplever det utan det. Spöken är en sån grej också. Att vi bara är skapta på det sättet att vi upplever det, eller människor som kanske mediterar eller gör andra typer av kundalini-praktiker eller liknande. Kan också komma i kontakt med det. Men vad Per då och Erik och Myter och Mysterier menar är att det är finns risk i alla fall, eller är det farligt till och med att öppna upp det här då, så mycket som det blir när vi öppnar upp med psykedelia. Och det är funderat med risk att man får sådana entiteter och liknande. Och ja, men igen, dess ontologiska realitet, om man ska säga, huruvida det verkligen finns eller inte är ju på ett sätt oväsentligt, tycker jag, men i deras metafysik och kosmologi så är ju de här verkliga, den subtila världen, likt de här andliga traditionerna säger att det är verkligt, det är någonting som finns på riktigt. Oavsett så är det någonting vi upplever. Jag
själv har väl, om jag ska ha någon typ av filosofisk hemvist, så skulle det vara pragmatismen, som mera likt ordet säger, se på det pragmatiskt om och se mer till funktion än frågor om sakers faktiska tillstånd, likt Kant och en del andra filosofer som pratar om Immanuel Kant, om tinget i sig. Så pragmatismen är ju, kom på sent 1800-tal med Charles Peirce och William James, som fadern av till psykologin också, och som även skrev om andliga upplevelser. Han har den här kända boken The Varieties of Religious Experience. Han var intresserad av andlighet då, William James. John Dewey och George Herbert Mead, va, som kom senare, som också var pragmatister, som bara menade, med mina ord i alla fall, att vi ser till funktionen istället. Om du mår dåligt av entiteter, om du mår dåligt av olika energier, så hjälper det inte att säga att de inte finns. Likt en psykotisk patient, så hjälper det inte att säga att de här grejerna inte existerar. Det kan till och med vara negativt. Så vi arbetar med det som finns och gör det som är funktionellt och hjälpsamt, bara helt enkelt, oavsett vad som är sant eller inte finns på riktigt, eller man ska säga. Det är i alla fall min hållning till det. Och så dessa entiteter, demoner och sådant existerar ju i det att vi upplever det. Och det kan leda till problem då för människor som håller på med psykedelia, att de får, även de som inte gör det, inte helt ovanligt i vad man kan kalla för nyandlighet eller new age, att den här typen av fenomen som entiteter och dåliga energier pratas om och arbetas med, och sätt för att bli av med entiteter och sådant. Så vi öppnar upp det här och kan vi göra oss mottagliga till det, för det på ett negativt sätt. Nu är jag klar med det, tror jag. Sen nämner de att det här, ta psykedelia som att övningsköra på autobahn i en Ferrari, har jag skrivit som citat. Och jag delar inte den åsikten. Det är inte, det är, jag vet inte, det är bara en rolig liknelse, men rent faktiskt så människor, om vi igen tittar på även studier i alla fall som jag sett, jag vet inte, jag tror det var från Nätverket för psykedelisk vetenskap kanske, som la upp det på Facebook. Väldigt att de är biased för den typen av forskning, men när man tittat på korrelationsstudier och ser på grupper av människor som brukat psykedelia och sen grupper som inte brukat det, bara generella randomiserade människor då som finns i befolkningen, så är det en negativ korrelation mellan psykedelisk användning och mental ohälsa. Så vitt i alla fall ett par studier som jag har sett. Som sagt, möjligt att det finns de som visar något motsatt, men i genomsnitt så är det inte farligt, måste vi faktiskt ändå säga. Vi måste kunna titta på data bara. Det är datan som säger hur saker är. Nu pratar jag om förvisso om saker som kanske inte fångas in på samma sätt där, men psykisk ohälsa är ändå ett väldigt bra mått på om det är dåligt för individen, och det verkar i genomsnitt inte vara det. Sen finns det ju de som får de här negativa upplevelserna. Och även en och annan som man tänker får en så här drogutlöst psykos. Och det är ett svårt ämne som jag inte ska ge mig in med på, men det är sånt som kan hända med, eventuellt kan hända med psykedelia, hash, cannabis, även folk får psykoser på alkohol också. Så, men igen, datan säger att det är extremt ovanligt, så det är ingen stor risk. Men har man det i släkten eller det finns hereditet, som man säger, så är det definitivt någonting att vara vaksam på. Ja. Men det här liknelsen då om att övningsköra på autobahn i en Ferrari är ju, det låter livsfarligt också, är inte. Jag säger väl att jag skulle mer liknelsen att det är som att övningsköra kanske. Det är farligt. Det är, och övningsköra
Men om du har någon med dig och du och så vidare, det finns inga speciella orsaker att inte övningsköras, så är det inte så jättefarligt. De flesta klarar av det även om det finns risker med det. Sen finns det de andra grejerna, om vi ska dra den liknelsen vidare, att övningsköra själv ute på vägen skulle kanske kunna vara som att inte ha en sitter och att inte ha en bra kontext, inte ha en guide eller psykolog eller någonting med det som de har studierna. Men ja, det bara för mig är det, min bild är att det är överdrivet, de här, hur de uttrycker sig kring det. Så vidare då, Per framförallt som pratar om det, han pratar om att andlighet och andlig utveckling är en typ av medvetande utveckling och handlar i mångt och mycket om en så här typ av förändrad verklighetsuppfattning i slutändan, att människor som går igenom en andlig utveckling till slut behöver eller kommer fram till en förändrad verklighetsuppfattning. Exempelvis att man anser att de här entiteterna och den här andra subtila världen då, man ska säga, finns på riktigt. Inte bara som en idé att man tror att det kan vara så eller tänker att det är så, utan att det är också en faktiskt vad man själv faktiskt upplever. Så att det blir en förändrad verklighetsuppfattning. Och han menar att det här stadiet när det händer inträder när det är dags, säger han. Och när vi tar psykedelia så är det att, citattecken, fuska. Men i normala eller naturliga fall så ska den här processen ske på ett annat sätt då, enligt honom. Och ja, men igen, jag måste bara säga att den jag delar inte den åsikten. Vad är en naturlig progression? Och det här naturliga att vi kan klara av den typen av upplevelser. Vi kan göra samma argument med meditation nämligen. Vi kan ta och säga att åka på retreats för människor som åker på meditationsretreats. Vi passar när retreats exempelvis. De får ibland psykoser. Det händer. De får ofta negativa, dåliga upplevelser. Jag gjorde en intervju med Christer Segengren som var på Vipassana retreat och kom tillbaka och fick en sån här regression till barn eller preverbalt stadium som han på totalen såg som en positiv upplevelse, men den låter exakt likadan som många upplever på psykedelia och kan vara väldigt obehaglig och jobbig och så vidare. Men de här grejerna, nu frågan, var det naturligt då, enligt Per, en naturligt sätt att se på, eller en naturlig progression? Eller är meditation också exkluderat från den här naturliga progressionen? För som jag ser det, får människor samma typ av upplevelser där? Eller kan få? Folk får det mer i när de tar psykedelia, så det är ännu, ska man säga, snabbare, ännu mer fusk än vad meditationen. Men meditation och meditationsretreat snabbar också på den här processen. Nisargadatta Maharaj, en indisk guru, brukade säga att vi håller alla på och mognar. Han pratade om ripening och så sa han att sadhana is increased ripening. Så att sadhana är ett annat ord för andlig praktik. Och det betyder att vi increased ripening, och så vi snabbar på den här mognadsprocessen. Och det kan man göra på olika sätt. Ett sätt är att lyssna på myter och mysterier. Det är också någonting som finns utanför oss, som vi tar in i oss, det de säger, ljudvågorna av olika grejer, eller vi läser böcker om andlighet, som också kan få oss att få den här typen av reaktioner. Psykoterapin, som jag nämnt, kan också skapa negativa grejer. Fasta, en typ av andlig kristen praktik, eller ja, islamska, om alla typ traditioner gör ju det, och som också försätter den i olika typer av tillstånd. Äta viss typ av mat försätter oss i vissa typer av tillstånd. Som sagt, retreats, meditationsretreats påverkar oss också. Psykedelia är bara ett annat sätt att påverka den mänskliga biologin och som kan generera vissa typer av upplevelser. Jag vet inte vad man menar med fusk. Men jag kommer ihåg när jag själv var, jag kommer inte ihåg, 20 kanske, och någon kille sa till mig,
du har ingen aning om vad jag har sett, så där. Jag har sett verkligheten. Han hade tagit LSD då, det hade inte jag. Så jag kommer ihåg att jag blev väldigt irriterad på det. Men jag var också så här retrospektivt lite avundsjuk på att han hade haft de där upplevelserna. Och kanske hade sett någonting som jag inte såg, inte hade sett. Och det här är ju en grej, tror jag. Det händer med vanlig andlighet också. Människor som mediterar och får de upplevelserna, de blir lika otrevliga egon som går omkring och mästrar och vad heter det? Ja, nu kommer inte på ordet. Predikar var det. De går också runt och predikar och säger att så här är världen, vi är alla och så vidare. Så som jag gör på den här kanalen ungefär. Så det finns överallt, och det finns människor som kanske ännu mer då, som har gjort ännu mindre arbete, kanske bara suttit och tagit droger då och går omkring och säger hur världen är. Så det kanske är det han menar med fusk, och jag förstår det. Jag kan förstå det tankesättet. Och, men igen, min egen syn är pragmatisk. Så funkar det, så funkar det. Om det här leder till positiva grejer, så är det positivt. Och min bild är att det i genomsnitt faktiskt leder till positiva saker. Människor som brukar psykedelia, framförallt i den här typen av psykoterapeutisk kontext, eller som åker och gör det i en religiös kontext. Jag vet även Santo Daime är en typ av kristen gruppering som brasiliansk, tror jag, som brukar ayahuasca också i sitt andliga utövande. Där har man också gjort sådana här korrelationsstudier, eller bara jämfört gruppen som gör det och sen med någon annan grupp, jämförbar grupp där i, och titta på förekomst av psykiatriska åkommor eller mentala psykisk ohälsa. Där är den gruppen som tar ayahuasca och håller på. Sen finns ju en massa andra variabler som kanske förklarar det, men det här att det är farligt och dåligt och så vidare verkar inte stämma. Sen är det en annan grej då med den andligheten. Når man till målet med andlighet, i alla fall som jag säger, med uppvaknande, upplysning, moksha, teosis och så vidare, av att bara bruka exempelvis psykedelia, så verkar svaret vara nej, även empiriskt, enligt Jeffrey Martin åtminstone. Den här filosofen som jag gillar, Ken Wilber, brukar säga att drugs can show you where you're not, eller psychedelics can show you where you're not, but they cannot take you there. Så att vi, det verkar som att vi behöver praktik ovanpå det. Jag minns också att James Fadiman, en annan sån här förgrundsgestalt inom, han har blivit inför mikrodosering också av psykedelia, en annan grej. Men han, tror jag det var han som sa, att ungefär 50% av de buddhistiska lärarna i USA, alltså folk, så det är de flesta som är födda i USA och buddhistiska lärare då, har någon gång brukat psykedelia. Så det verkar som att det är en typ av inkörsport. Det finns även en del andliga lärare som förespråkar det explicit, och som Jack Kornfield, en ganska känd kille, och Shinsen Yang, en annan, som föreslår det, eller rekommenderar det snarare. Gary Weber, en annan som pratar om, det finns böcker om det, Zigzag Zen, en bok som handlar om zen och psykedelia. Hur kom in på det? Ja, nej, men att det behöver inte vara att fuska. Det kan vara en andra sidan av myntet här. Det kan vara en positiv inkörsport in i andlighet. Sen är ju många av de här, de flesta tror jag, de andliga lärarna som inte sen använder, och många kan se också att det kanske inte behövs heller. Men för vissa öppnar det upp på ett positivt sätt då. För finns för de andra då riskerna med det igen på ett negativt sätt, och de håller jag med om. Men nu försöker jag ge en mer, i min mening, balanserad bild av psykedelia då. Men han menar då att det här stadiet inträder när det är dags. Och det är frågan, vad får man göra då enligt Per för att det här stadiet ska inträffa? Jag vet inte, men definitivt att göra mer moderata saker, läsa böcker, reflektera kring det.
meditera kanske, gör den typen av grejer, gör generellt att processen är inte lika omtumlande. Så det är helt riktigt, men att jag delar inte åsikten att det skulle vara fusk eller att man, när man är mogen för det. För vad vi ser är ju att människor som andra kända lärare, ber om ursäkt för att det är många namn här, men Eckhart Tolle är en person som inte tog några psykedelia, han var bara deprimerad och fick ett andligt uppvaknande, som det heter. Han blev sittande på en parkbänk ett par år i princip och mådde förvisso bra, men ur ett utifrån perspektiv så var han inte särskilt funktionell i världen. Ramana Maharshi blev så illa däran, när man ska säga, att han blev matad och omhändertagen efter sitt andliga uppvaknande. Kunde inte ta hand om sig själv. Sadhguru, en annan modern, nu levande, precis som Eckhart Tolle, andlig lärare, hade också flera tillfällen där han försvann ungefär och sen efter ett par timmar och kom tillbaka ungefär. Och hade väldigt omtumlande upplevelser utan psykedelia, men som hade kunnat vara på psykedelia som kan inleda processer som är väldigt starka. Och där är frågan, då menar Per att det sker när man är mogen och så vidare och har resurser för det. Men så är det inte. Utan det kan ske för människor och förstöra för dem helt utan psykedelia. Det kan också göra det med psykedelia, men det är inte, och det är kanske större risker för det eventuellt, jag vet inte, med psykedelia. Men de flesta som tar psykedelia får inte andliga uppvaknanden likt hur Eckhart Tolle de har haft det. Igen, drug harm chartet och vad vi ser generellt, så säger inte datan att det är de här stora problemen som det låter som att de verkar tro att det är, eller anse, eller kanske har data för det till och med, vad vet jag. Jag skulle i alla fall säga att de här problemen finns oavsett, och det är inte alls så att människor som bara inte tar psykedelia för en naturlig process som de klarar av, utan de här. En annan studie apropå det, jag vet inte, jag orkar inte kolla upp de grejerna heller, men någonting jag hört om i alla fall är ju för ett gäng år sedan, på, om det var 60-talet, där de tog beskrivningar av människor som hade andliga, psykedeliskt assisterade upplevelser och jämförde dem med människor som hade andligt icke-psykedeliskt assisterade, alltså naturliga då, upplevelser. Så fick de skriva ner sin upplevelse och sen fick människor oberoende, eller som var blinda för vilken som var vilken som var psykedelisk och vilken som var naturlig, citattecken, säga vad de tyckte om dem. Och vad de sa var, eller de kunde inte urskilja dem. De beskrivningarna var likadana. Och det är intressant tycker jag. Jag vet inte hur, om det här stämmer eller om den, jag har inte läst studien själv, jag har bara hört om den. Men jag minns också Gary Weber som jag nämnde tidigare. Han har visat också på studier, eller när man tittar på andliga upplevelser hos människor som är, eller mystika upplevelser hos människor som är psykotiska, de som tagit psykedelia och de som lever i ett slags icke-dualt tillstånd. Eller andligt uppvaknat tillstånd, om jag vet inte vad man ska kalla det. Människor som säger där att jag finns inte, allting är rätt. Jag vet inte, den typen av grejer som om vi skulle klassificera det med moderna diagnosmanualer i psykiatrin, skulle vi säga att de var psykotiska, men de är fullt funktionella och mår väldigt bra istället. De här som vaknat upp på det sättet, men de beskriver liknande typer av mystikupplevelser. Så det finns de här överlappningarna mellan psykos, psykedelia och andligt uppvaknande. Jag kommer inte ihåg jag kom in på det, men så jag går vidare. De nämner också att det här med psykedelia kan vara symptom på otålighet. En till det här bara att det är, ja, men tänker jag visa på att de har bara negativa grejer att säga om det. Vilket man får ha. Men
jag tycker det blir ensidigt och lite missvisande som sagt. Så, och det kan ju mycket väl vara det. Och det är säkert det för vissa symptom på otålighet. Man vill inte vänta, man vill ha det snabba lösningar och sånt där. Men väldigt många människor som söker sig till psykedel är människor som mår väldigt dåligt och har provat allt och tänker på att ta livet av sig varje dag. Som, ja, man kan kalla dem otåliga, men man kan också se det som att de vill ha råda bot på sina problem och komma ur sin depression eller PTSD eller liknande. Och söker sig till det här och blir många gånger hjälpta. Substanserna, säger Per också tror jag, rubbar hjärnans ekologi. Och igen då på ett negativt sätt menar han då. Men då tänker jag för mig själv att ja, tacka fan för det. Att det rubbar hjärnans ekologi. För hjärnans ekologi för väldigt många människor är ju skit. Om man går omkring och mår jättedåligt hela dagarna. Har en djup depression som man har testat allting för. Olika antidepressiva preparat, SSRI. Kanske till och med åkt på så här, ECT som det heter, electroconvulsion therapy. En sån här gökboet. Som är en faktiskt bra terapi för många. Men ja, ska jag inte gå in på. Men hjärnans ekologi är ju som den är för människor och vissa mår dåligt. Och då är det, jag minns en kvinna som just led av svår PTSD och hon var journalist och hade varit i många krigsdrabbade länder och varit med om saker där som journalist då. Och hade då svår PTSD och blev inte hjälpt av mediciner och olika grejer. Och sen åkte hon på någon sån där schamansk, tror jag, tog psilocybin någonstans. Och vad hon sa, att det blev som en reset. Och hon startade en hemsida då som heter, jag tror den finns kvar, reset.me då, reset.me. Startade hon för att det blev en reset för henne. Och sen dess har hon, jag vet inte om det är så fortfarande, men då när jag kollade det här för ett antal år sedan, då ägnade hon sitt liv åt det, åt psykedelia då, för hon, hur det hade hjälpt henne då, och att det blev en reset av hjärnans ekologi här, så på ett positivt sätt, så igen då, det går att se det som att det kan, och det händer också, det kan rubba hjärnans ekologi på ett negativt sätt, men det kan också rubba hjärnans ekologi på ett positivt sätt. Det är så Robin Carhart-Harris pratar om det i Michael Pollans dokumentär How to Change Your Mind på Netflix också. Att det är en positiv, att det skakar om lite grann, som man, om man metaforiskt har en sån här, vad heter det, glob med snö i, så skakar man om den lite grann så läggs det om. Och ja, man har ju sett även andra grejer som neurogenesis, alltså nygenerering av hjärnceller som man trodde inte kunde gå, sker också med människor som tar psilocybin. Och om vi tar ännu mer hjärnforskning så kan vi prata om the default mode network, som är ett nätverk av hjärnregioner som tenderar ju upphov till upplevelsen av ett jag, eller den ger upphov till upplevelsen av ett jag, och eller tros i alla fall, det jag verkar vara så. Och där säger man att när människor mediterar, igen då likheterna mellan meditation och andligt uppvaknande och psykedelia, så ser man att människor som mediterat väldigt mycket, den här, då pratar vi om mega mycket, så 10, 20, 30 000 timmar, deras då default mode network som är associerat till jag narrativt självrefererande prat i vår skalle, det är väldigt lågt och vissa nästan helt avstängt, så att vår upplevelse av jag och även våra självrefererande tankar är avstängda. Omvänt så korrelerar depression med ett överaktivt default mode network, så vi har jättemycket babbel och prat och negativt prat och som vi mår dåligt av, så det är många som kunde tänka att de skulle vilja stänga av den här jobbiga nissen som sitter i huvudet och pratar hela tiden om de mest dåliga grejer och oroar sig och så vidare. Det händer då när vi mediterar på den här, som Per pratade, den mer mjuka processen. Och människor som mediterat mycket så har en lägre nivå av aktivitet i det default mode network. Men vad man också ser att människor som tar, apropå hjärnans ekologi, tar psilocybin eller någon annan typ av LSD, ayahuasca, har ju troligen exakt samma effekter. De verkar liknande. Där
minskar också aktiviteten i det här default mode network väldigt mycket. Och det kan till och med förklara den här upplevelsen av jaglöshet, att man blir ett med världen och så vidare, för att de centren stängs ner helt. Antonio Damasio, en hjärnforskare, han pratar ibland vad heter boken? Jag kommer inte ihåg. Self Comes to Mind, va? Ja. Där pratar han om hur vi har olika själv, och vi har ett proto-själv som typ alla varelser har. Och sen har vi nyare, alltså som är det självet som är mer associerat med prefrontal cortex och jag, narrativa självet. Så när vi stänger av det här nya jaget, så att säga, det narrativa självet, så går vi tillbaka till vad Antonio Damasio kallar för det proto-självet då istället. Och det är bara varande, och där mår vi bra, där känns det nice, där har vi inte oro, där har vi inte tankar om framtid och så vidare. Då är vi fullt närvarande. The power of now, som Eckhart Tolle, som jag nämnde tidigare, upplevde med sitt uppvaknande. Så det är en förändring av hjärnans ekologi. Det är det som sker när vi andlig uppvaknanden utan psykedelia, och det är vad som sker med andlig uppvaknanden med dem. Så det är inte enkom negativt med att rubba hjärnans ekologi, skulle jag säga, för att visa andra sidan av det. Men det kan vara det. Det kan vara att det får negativa effekter för personen. Likt du kan få andliga upplevelser, såklart, som inte är psykedeliskt inducerad också, så kan det ha en negativ, men det kan också vara en positiv rubbning. Där vi får, som den här kvinnan, kommer inte ihåg vad hon heter nu, men reset.me, att vi resetar och får börja om lite igen. Och han nämner igen där att vi inte har förutsättningar att klara av det. Och det blir mer som en berg- och dalbana bara av upplevelser. Och igen, jag menar, det finns ju en sanning i det här, såklart, att det kan, om man lägger till kan bara på de här påståendena, så är jag med på det. Det kan vara så att folk inte har förutsättningar att klara det, och det händer ibland att det blir inte bra. Och det kan hända när någon är på Vipassana retreat också. Men riskerna är större med psykedelia, skulle jag säga, min bild i alla fall. Och sen att det bara blir som en berg- och dalbana. Jag vet inte vad de menar med det exakt, men även igen, andliga upplevelser överhuvudtaget är en berg- och dalbana. I alla fall de här större, så andliga uppvaknande kan vara väldigt stora och kraftfulla. Och de blir, sen kommer man ner, sen kommer man ur det tillståndet. Det är en berg- och dalbana, oavsett om det är psykedel eller inte, och sen om man tycker det är bra eller dåligt. Ja, det kan man ju tycka. Att söka de upplevelserna rekommenderar ju typ alla traditioner att inte göra. Men många gillar dem ju, de här andliga upplevelserna som är, och söker dem också. Men ja, synd samma. Det finns bara en väg, säger de vidare här, och det är igenom. Tyckte det var kul att säga det. De pratar inte så mycket om vad man ska göra istället, men det här är ju vad många shamaner säger nämligen, så därför jag tyckte det var kul med det citatet, att det finns bara en väg, och det är genom det svåra, likt terapi som sagt, att psykedelia betyder ju mind manifesting, alltså det man tar fram, det är inte att vi kommer bort eller undan från saker, utan det svåra kommer fram och vi tvingas och bearbetar det. Det är det som sker, skulle jag säga, i mångt och mycket. Och vägen är då genom, vissa har sagt så här, ja men det är som 10 års terapi på en kväll eller något sånt där. Ja, jag ska inte gå in på det, jag håller inte riktigt med om det, men det är ett sätt att se på det som väldigt intensiv psykoterapi, och definitivt inte någon omväg, utan det här är ju vägen genom de svårigheter, jobbiga upplevelser och så vidare, för att sen processa det då och komma ut på andra sidan. Så det kan vara att jag inte redogör riktigt för deras sätt att kontextualisera de här argumenten, men så blir kanske
lite cherry picking här på ett negativt sätt, men det var i alla fall vad jag tänkte om det. Sen nämner de det här också som jag tyckte var lite kul. Alethea, eller Alethea eller vad man säger, som betyder, det är framförallt Erik tror jag som pratar om det, och de här mindre upplevelserna som är att minnas. Så Alethea betyder, det var ett nytt ord för mig, men det betyder at som kommer innan, precis som i Advaita Vedanta. Advaita Vedanta är en icke-dualistisk hinduisk tradition, om vi ska säga, och det at som kommer innan Dvaita betyder dualitet, och at innan betyder icke då, en negation av det, icke-dualitet. Och då finns det Alethea, så Litheia eller vad man säger, betyder gömd eller glömska eller något sånt där. Och at innan betyder icke-glömska, så den vägen som de verkar gilla är ju det här att inte glömma, alltså att komma ihåg ungefär, hitta hem, eller det är det här jag saknat ungefär. Ja. Och det är vad många beskriver med andlighet, att vakna upp är som att komma hem, som att hitta hem din sanna natur och sådär, beskriver traditionen om det som. Men vad många också säger är på andliga, eller vad säger jag, psykedeliska upplevelser, så är det exakt det de beskriver många gånger och tänker många gånger, att det här får jag inte glömma, det här måste jag komma ihåg, det här är den, hur världen är och så vidare. Så det är lustigt att de här grejerna som de beskriver här i alla fall, eller vad som jag tolkar det, så går också att tolka som att, eller jag tror många psykonauts eller människor som använder psykedelika skulle säga att de håller med om det. Men det är någonting som de till och med har upplevt med psykedelika. Sen ännu mer nu, börjar närma mig slutet. Per Johansson säger att det är en typ av chockeffekt, citattecken. Men det är inte en psykedelia pratar om då. Men det är inte en upplysande, eller det är inte upplysande eller jag ber om ursäkt att jag skrattar, men det är inte upplysande eller vägledande så som mildare epifanier är. Ja. Igen, det är ju en empirisk fråga. Är det så verkligen? Så det kan man ju tro olika saker om. Jag vet inte om han har något stöd för det när han säger det. Men igen, andliga upplevelser överhuvudtaget som är starka kan vara chockerande. Och det kan vara, alltså, allt som oftast så är inga av de här grejerna att det skapar jättestora förändringar. Inte heller att läsa Bibeln hela sitt liv och be ger de här effekterna, alltså de här som de är inne på där, att vakna upp, eller prata i vissa traditioner som upplysning och så. Det är svårt i genomsnitt att uppleva, att komma dit. Psykedelia eller vilken väg du än väljer. Och då menar jag att de här mildare epifanierna är mer, jag vill nämna också med och så att det blir lite ironiskt där med vägledande, för det är ju exakt det som människor som tar psykedelia ofta säger, att de blir vägledda, de ser saker på ett nytt sätt, likt psykoterapien kan det vara, men ännu starkare ofta. De får var någon som använde uttrycket det här truing up istället för tuning, så truing up, alltså bli både att bli mer sann med sig själv, att inte blunda för saker som man kanske annars hade försvarsmekanismer som gjorde att man inte såg. Så att vi blir ännu mer vägledda till saker som vi redan vet om på något sätt. Det här var många, i alla fall rent, vad heter det? Anekdotiskt säger. Det var bara lite ironiskt. Sen kanske det inte leder till, och det är nog inte likt det mesta annat. Det mesta leder inte till upplysning, uppvaknande. För det är typ nästan ingenting som bara leder till det. Det verkar vara en svår gripbar grej, men ja, det kan vara så att de här mildare epifanierna, jag vet inte, att de kanske är bättre på något sätt och små. Han pratar om Erik att bara den här komma ihåg grejen och sådär, och min bild också är att jag pratade om en materiell värld och sen om en subtil värld, så har vi någonting bortom det, och det skulle jag säga är det här som de är inne på lite grann här med de här mildare, men de kan också vara ganska starka. Man kan ha
som jag pratade med Christer om här, han hade den här upplevelsen av Nirvikalpa Samadhi som han beskrev det. Att ja, men allting försvann bara, det var bara svart, eller vad man ska säga. Och det var inget subtilt där, inget fysiskt, utan som Dogen Zenjens, en lärare, brukar säga, body mind dropped. Så att det är bara det som traditionerna brukar kalla för det kausala ibland, eller very subtle ibland säger de inom buddhismen. Någonting som går bortom det, och vi har ännu mer bortom det som någonting som man kallar för vittnet. Och vi har ännu mer bortom det som är vittnet, kallas ibland för turiya. Sen har vi, ja, det blir sjukt många begrepp här, men turiya-tita finns också då, som är bortom vittnet. Och det är, ska man säga, det icke-dala eller non-duality, som är det tillståndslösa tillståndet som är bortom det materiella, det subtila och även det kausala, bevittnar de alla och är ett med det samtidigt. Så det är ju någonting som är, enligt många av de här traditionerna, om det är upplysning man är ute efter, citattecken, bättre än de mera, de upplevelser på psykedelia som sker mer i det subtila tillståndet, om man ska säga. Men samtidigt svårt att klassificera det som bättre och sämre på det sättet. Det är ju mer olika, tänker jag. När människor jobbar med psykedelia handlar det inte så mycket alltid om andlig upplysning och så där, utan många gånger om läkande, om healing, precis som psykoterapi gör. Och, så det är, man är inte ute efter att vakna upp med det, utan mer ute efter att läka och må bra. Så men jag håller med om att de här, att inse sin sanna natur är ju ur ett upplysningsandligt perspektiv, citattecken, bättre, om vi ska säga någonting så. Ja, och han pratar om att integrera den i vardagen och få det mer till vardagsupplevelse. Så igen, jag håller med om det. Det är bara frågan om hur och vilket är, vilken väg ska man gå för att komma dit? Är det så att, vad ska man göra, eller vad ska de här människorna ta istället då, eller vad ska de göra? Och de pratar inte om det, det är kanske inte ämnet för dagen heller, men generellt har de väldigt få idéer om praktiker för det. De nämner nästan aldrig meditation eller den typen av praktiker som normalt sett i de här gamla traditionerna som buddhismen och hinduismen, och det finns ju kristen djup meditation i kristendomen, är ju att man pratar om en typ av praktik för att komma dit. Men igen, det pragmatiska är ju frågan här, vad leder till vad och vad kan vara hjälpsamt? Och min bild är ju då att psykedelia kan vara hjälpsamt, även i det andliga, men kanske framförallt för det här som det används, som studierna på KI görs idag. Slår mig också att vi faktiskt numera, eller vi svenska psykologer, har någonting som heter Nysnö, som finns en hemsida som heter nysnö.se eller vad det är, Nysno blir det väl då. Men där tar de människor till Holland, Nederländerna, och så de följer med då svenska psykologer, så det är människor med yrkeslegitimation och starkt incitament för att ge människor en bra upplevelse. För det är ju, skulle jag säga, det är en risk att åka till Sydamerika och ta det med schamaner där. Det kan vara väldigt bra, men det finns ju rapporter om, framförallt om man är kvinna, så skulle jag ju verkligen kolla upp det eller åka tillsammans med någon eller sånt där. Att kvinnor och män blir utsatta för saker, sexuella övergrepp och sådant under sådana här ceremonier. Och det är ju en grej som är en risk med det, för vi blir inkapaciterade, eller man ska uttrycka det som, när man tar en sådan drog, likt om att dricka mycket alkohol eller röka mycket marijuana och sånt där, kan folk bli så utslagna av att de inte riktigt är med, eller man ska säga, och då behöver man en trygg miljö och människor man kan lita på. Så här, de här svenska psykologerna som offentliga människor, en del är medlemmar i det här rådet eller nätverket för psykedelisk vetenskap, som sagt, starkt incitament för att det blir en bra, trygg och bra, trevlig resa. Och det blir också samma kultur då, den svenska kulturen i det här fallet, samma språk,
sådana saker och hjälp med dem. Man ibland kallar för integrering, både under tiden men framförallt efter den här psykedeliska upplevelsen. De tar i alla fall folk till Holland och där de får käka sådana här psykedeliska tryfflar. Så svampar är olagligt i Holland, så vet jag vet, men tryfflarna är lagliga. De innehåller också där den här substansen psilocybin, och det kan man åka på om man vill. Och det är lagligt. Okej. Okay. Det var nog det faktiskt. Jag får avsluta med det. Jag ber om ursäkt att det blir så långt. Men ja, men som sagt, igen. Jag gillar verkligen Myter och Mysterier. Jag har lyssnat på många avsnitt. Jag gillar Per Johansson och Erik Skylt. Och det de bidrar med. Men, eller och. Jag ville här bara helt enkelt ge en mer, i mitt tycke, kompletterande bild av vad psykedelia är eller kan vara. Och så att inte bara... Ja, eftersom jag inte riktigt höll med om deras, vad säger man, helhetsbild, deras gestaltning av vad det är. Så hoppas det varit hjälpsamt, och tyck till om du tycker annorlunda. Tack!